Har Ebba Busch och Jimmy Åkesson en romans? Nej, det stämmer ju inte alls. Eller vad svarar Ebba? Eller? De anonyma nätforumen svämmar över med rykten och frågor. Han har ju i någon intervju för några år sedan erkänt att han knarkat en hel del. Har Ulf Kristersson det storkuksnull som Sverige behöver? Är Annie Lööf en människa? Nu konfronteras partiföreträdarna. Vad är värst tycker du? Marknadsliberalism eller att folk kommenterar ens fattar? Marknadsliberalism. Valet Forever, redan nu på SVT Play.